2268, eh, vilka är de markerade talen? Så har vi Z1 där, är lika med. Vi har inga realdelen. Förlåt. Eh, då har vi positiv 2i Z2. Vi har realdelen som är 23. Så har vi 3. Och sen imaginärdelen som är positiv i. Z3, eh, så har vi reelldelen som är negativ 2. Och sen vi har 2, 3, 4. Imaginärdelen som är 4i. Z4, eh, har vi. vi har Realdelen som är negativ 3 och 0 är eh, imaginär del. del då Z5 har vi realdelen som är 3 men vi har eh, imaginär delen som är negativ i. Ser ni att den här två de är konjugata? Alltså Z2 och Z5. De är konjugata.